För länge sedan fanns det en kung och en drottning som varje dag sa till varann Tänk om vi ändå haft ett barn. Men det hade ingen fått. Så en dag när drottningen badade hände det sig att en groda kröp upp i vattnet och sa till henne. Din längtan blir uppfylld. Inom ett år kommer du få en dotter. Precis som grodan hade sagt gick det. Drottningen fick en dotter som var så fager att kungen blev utom sig av glädje och ställde till med en stor fest. Han bjöd inte bara sina släktingar, vänner och bekanta utan också feerna. För det skulle bli goda och nådiga mot barnet. Det fanns tretton fer i hans rike men han hade bara tolv guldtallrikar som de kunde äta på. Därför fick den trettonde stanna hemma. Festen firades med pompa och ståt och när den var över skänkte fienderna åt prinsessan underbara gåvor. Den ena gav henne dygd, den andra skönhet, den tredje rikedom och så vidare. Den lilla prinsessan fick allt som man kunde önska sig här i världen. När elva av fienderna hade meddelat sina goda önskningar kom plötsligt den trettonde in. Hon ville hämnas för att hon inte hade blivit bjuden och utan att hälsa eller ens se på någon ropade hon med hög röst. Kungadotten kommer att sticka sig på en slända när hon blir 15 år och då kommer hon falla ner död.” Utan ett ord mer vände hon sig om och lämnade salen. Alla blev förskräckta, men då trädde den tolfte fen fram hon som ännu inte hade meddelat sin önskan, eftersom hon inte kunde utplåna den onda spådomen utan bara mildra den, sade hon. Prinsessan kommer inte att dö utan bara sova djupt i hundra år. Kungen ville bevara sitt älskade barn och skickade därefter ut en befallning att alla sländor i hela riket skulle eldas upp. Men fenas önskningar passade helt in på flickan. Hon blev fager och god, vänlig och klok och alla som såg henne älskade henne. Den dagen hon fyllde 15 år var kungen och drottningen inte hemma och flickan var ensam i slottet. Där strövade hon omkring överallt, kikade in i salar och kammare, det som följde henne in och till sist kom hon in till ett gammalt torn. En smal spiraltrappa förde upp till en liten dörr. I låset satt en rostig nyckel. När flickan vred om öppnade dörren sig och i den lilla kammaren innanför satt en gammal gumma vid en slända och spann flitigt lin. God dag, gamla mor, sa det prinsessan. Vad gör du? Jag spinner, svarade gumman och nickade med huvudet. Vad är det som snurrar och snurrar så lustigt? frågade flickan. Hon tog sländan och ville spinna hon med. Men knappt hade hon rört spinnstolen förrän spådomen gick i uppfyllelse och hon stack sig i fingret på sländan. I samma ögonblick som hon stack sig sjönk hon ner på bädden som stod där och föll i djup sömn. Och hela slottet föll i sömn på samma gång som hon. Kungen och drottningen som just hade kommit hem och kommit in i salen somnade. Och hela hovet med dem. Hästarna i stallet, hundarna på gården, duvorna på taket, flugorna på väggen, ja, alla sov. Till och med elden som flammade i spisen blev stilla och somnade in. Steken slutade fräsa och kocken som precis skulle hälla upp lite brunsås somnade in. Vinden la sig och träden utanför slottet slutade att susa. Runt omkring slottet växte en törnroshäck upp för varje år blev den allt högre och till sist omgav den hela slottet och växte högre än tornen så att inte ens flaggorna syntes. I riket berättade man sagan om den sköna sovande tönrosa, Så kallades nämligen prinsessan. Och ibland kom prinsar och unga riddare som ville tränga igenom den tjocka häcken och komma in i slottet. Men det var omöjligt för törnen höll tätt och flera ynglingar fastnade och klarade inte att ta sig vidare utan fick vandra hem igen. Efter många och långa år kom slutligen en prins till riket och han hörde en gammal man som berättade om törntronshäcken. Innanför den låg ett slott, sa gubben, där en underbar prinsessa sov sedan hundra år och med henne kungen, drottningen och hela hovet. Gubben hade också hört sin farfar säga att många prinsar hade kommit dit och försökt tränga sig igenom häcken. Men det också då hade fastnat och tvungna att vända om. Då sa ynglingen, Jag är inte rädd. Jag vill rida dit och se den fagra rosa." Och hur ivrigt den gamle mannen än avrådde honom så ville prinsen inte lyssna till hans ord. Nu hade faktiskt de hundra åren just gått och den dagen var kommen när Törnrosa skulle vakna upp igen. När kungasonen kom fram till häcken så bestod den av stora vackra rosor. De böjde sig undan av sig själva och släppte igenom honom helt oskadd. Bakom honom slötte sig återigen till en häck. På slottgården såg han hästarna och de stora jakthundarna liggandes och sova. På taket satt duvorna med huvudet under vingen och när han kom in i slottet så sov flugorna på väggen, kocken i köket och även pigan som satt med den svarta tuppen som skulle plockas. När prinsen fortsatte såg han hela slottet ligga sovandes i den stora salen och på tronen slumrade kungen och drottningen. Han gick vidare och allt var så tyst att varje andetag hördes. Slutligen kom han till tornet och öppnade dörren till den lilla kammaren där Tönrosa låg och sov. Hon låg där och var så vacker att han inte kunde ta blicken ifrån henne. Han böjde sig ner och gav henne en kyss. Så snart hans mun hade rört vid flickans mun slog hon upp ögonen, vaknade och såg vänligt på honom. Sedan gick de ut tillsammans och kungen och drottningen och hela hovet vaknade och alla såg på varandra med stora ögon. Hästarna på gården reste sig, jakthundarna hoppade och viftade med svansarna, duvorna på taket drog huvudet ur vingen och såg sig om och flög ut över fälten. Flugorna på väggen kröp vidare, elden i köket tog fart och steken började att fräsa. Kocken vaknade till och han märkte att han hade hällt alldeles för mycket brunsås så han skrek till och pigan plockade tuppen färdig. Så firade prinsen och Törnrosa bröllop med prakt och ståt och sen levde de lyckliga i alla sina dagar.